över föräldrarnas gård eller något. Ja. Och hon fick inte åka in till stan, utan hon skulle vara ute på gården. Hur kör ni igång det? Nu är det på det. Ja, jag brukar köra bara, jag gör inte åttan. Mm. Utan bara kör mot sols, kör jag. Jag är säker. Mm. Precis. Mm. Mm. Tills, men alltså, tills man känner att nu börjar den lilla och gå in och sluta. Mm. Ja, någon är med oss. Ska du ställa frågor och lära? Ska jag ställa frågor? Mm. Det är därför man ställer frågor. För att få veta saker. Typ så. Kanske. Eller något. Jag så till den här så. Kan vi klippa bort benen lite så. Lätt. Klippa bort benen. Mm. Så. Ja. Mm. Yes. Finns det någon här i rummet som vill prata? Flugan. Väldigt kärlig flugan. Du som var med oss igår och lekte, är du här? Ja, är du här? Kan du googla? Nej, du ska inte spela kan. Jag är lite nyfiken vad fluga betyder, för det var jävla vad han var familjär. Tar jag mig på den här?
Är du som var med oss igår och busade, är du med oss idag? Ta bort det negativa inom dig och hitta tillbaka till din egen kraft. En gåva till dig är att vara kraftfull. Det är en fluga. Mm. Hoppa mellan våra händer. Mm. Nej. Jo, han springer på våra händer. Överallt, ja. Mm. Lilla busen. Okej. Okay. Tänker du svara på våra frågor idag? Eller tänker du busa som du gjorde igår? Dubbelfrågade. Mm. Jag kan bara svara ett och samma på båda. Så får ni vatten med bokstaverat. Kan du bokstavera ditt namn idag? T. E. Ja, vad är det? Är det mer T än S? Ser du? T. Va? Jag vet T. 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 Tetig. Är du tetig? Hur kan han inte heta tetig? Heter han kanske Fredrik? Busig kanske. Tetig busig. Ja, i Småland är det typ tetig. Det stinks, det är tjurig. Full är fan. F? Eller? Ja, det var på F. Det var som F, D. D. Nu förstår vi inte riktigt. Kan du visa första bokstaven i ditt namn? Men Camilla, mm. Han var här igår, var inte han 3 år? Jo. Mm. Kanske inte ens kan bokstäverna. Han kunde ju igår. Jag sitter och reagerar lite för det. Jag hade ett barn på barnmorskekurset, så kunde inte bokstäver eller räkna. Det var svårt. SDR. SDR. Okej. Okay. C. SDRC. SDRC. Hur gammal? Vad är det som du ska ställa frågan? Ja, men ställ du också. Hur gammal är du? När är du född? Är du 4 år? Du är en positiv energi. Fyller du år idag?
Det är samma buse som han går. Mm. Ja. Då får vi säga grattis då. Det är det. De kan ju inga messengerförkortningar. Det är det. Vi får fråga om man kan stava. Vad är Kan du stava ordentligt? Men då förstår vi inte riktigt. Kan du stava ditt namn? Ska du döpas eller har du blivit döpt? Två frågor. Ja. En i taget. Är du döpt? Vill du bli döpt? Då måste du stava ditt namn. Kan du stava ditt namn? Har du bott här i huset? Vilket år bodde du här? Jag bodde här i 4 år. Är du född i huset? Jag dog döpen. Dog du i huset? Blev du instängd i garderoben här uppe? Var du där själv?
se. Hade du ett syskon med dig? Vet ni om att ni är döda? Jag vet om att de är döda. Syskon, 4 år, dog. Det är svårt att stava om man sätter på undantag. Är det någon som har lärt dig och skriva? Nu kommer jag se er. Har vi sett dig? Mm. Kanske på Kinecten i början. Mm. Stod du bredvid mig på andra våningen? Sivverkan annars talar. Kanske så. Nej. Är det hittar på ord? Ja. När man så lite så kan man inte skriva. Nej. Och stava. Rita kan man ju. Inte skriva. Nej, om man varit på något undantag i en garderob, då har jag ingen testat alls att skriva. Det kanske var därför det gick runt. Mm. Han lekte ju bara igår. Mm. Det är samma. Är du glad? Mm. Vill du att vi ska åka härifrån? Det gör vi imorgon. Eller när vi sovit, rättare sagt. Mm. Klockan är 2:05. Mm. Och då åker vi imorgon, eller idag, senare. Innan 11:00. Mm. Kommer säkert ett nytt gäng. Mm. Och kan busa. Tre stycken som ska komma kanske. Kvinnor och två barn. Eller? Det vet vi inte, det kommer vi inte få veta heller. Nej, det är ju ingen som kommer att bekräfta så. Nej. Det är bara, oj, det sägs ju massa konstigt här och allt. Var det din far som stängde in er? Mm.
Är din far kvar här i huset? Mm. Vad har du gjort, Pierre? Jag vet inte. Jag pekar ju på dig. Ska jag skriva O? Ska peka på mig? Vad har jag gjort? Vad ställde du på dig? På kvarhuset? Eller, vad sa du det sista frågan? Ska du flytta hit, Pierre? Eller vad pratar ni om? Vad pappa heter? Är det kvar på kvarhuset? Ja. Pekar du på mig? Ja. Ja. Jag är inte din pappa. Skulle du vilja att Pierre var din pappa? Ja. Tänker du följa med hem då, menar du? Camilla, kan inte flytta hem för honom. Och barnbidrag. Ja, tjena. En oregistrerad flykting, höll jag på att säga. Flyr från hemma. Nej, men du får stanna här. Annars så blir ju vår syster. Annars blir ditt syskon ensam. Syskon kan man säga, det är ju... Känns mer klart. Då ska han följa med. Du vill väl vara tillsammans med ditt syskon? Med ditt syskon. Han pekar på mig och vill följa med hem. Att jag ska bli pappa. Ja. Vi har inte tid med det. Du, har du läst mobilen? Har du svarat på hennes fråga? Vems? Har du kollat sms'en eller mess'en eller något? Nu spelas det. Har du haft roligt när vi har varit här i 2 dagar och 2 nätter? Mm. Vad är det om Emmy? Mm. Ja, det har vi också haft. Hon har inte fått meddelande. Jag tror vi tackar dig för att du har följt med oss i 2 dagar. Mm. Så vi kanske vi... Kanske vi, ja. Vi kommer tillbaka, ja, så kan man inte säga. Vi hälsar på dig en annan gång. Kanske. Men det kommer dröja. Ja. Vi säger hej då. Hej då. Hej då, lille man. Eller kvinna. Eller tjej. Barn. Det är svammel alltså. Vi går och lägger oss. Jag tror det är dags faktiskt. Ja. Ja, bara... Men ja. Bland in mig. Alltså ofta är det ju svammel när jag kör med det. Jag kanske bara får in svammelbarn. Nej, jag tror inte. Men det kan ju vara en Agnes också. Nej, det tror jag inte. Tror du inte? Alltså när jag kör hemma. Nej, ska vi stänga av sakerna här? Det ska vara på. Nej, det här kan vara på. Mm. Stänga av den här övervakningen. Så, vad vill jag? Man ska inte lämna. Tycker det är skönt att komma i säng med mig? Va? Mm, jag svarar man inte längre. Vad mumlar du? Ja, det är lugnt. Nej, jag väljer det där som vi låg då. Ska man kolla om... Men dina kameror fungerar, va? Där uppe. Ja. De bor ju på ström. Ja. Jag tror att mitt batteri har lagt av det. Jag tänkte om jag skulle sätta...